Ja, hallå? Hallå? Är du där, Arvan? Ja, vad? Det var inledningen. Mm. Det blir inledningen. Okej. Från har vi börjat och nu kör vi på. Hej och välkommen till Arne Skrimis nya podcast på svenska. Ni känner inte till någon annan podcast, för det har inte släppts någon. Ja, just det. Ja. Det är på svenska, så du behöver inte stänga av riktigt än. Nej, hoppas jag inte på. Vi är här för att diskutera intressanta och relevanta ämnen i dagens spelindustri. Och vad heter det? Ja, Jonas. Inled. Ja, vi fick reda på en nyhet precis som låter väldigt, väldigt bra. Ja, det var rent av chockerande, överraskande bra, ja. I min mening. Och jag fick, som alltid när jag hör bra nyheter så spelas Jurassic Park-temat i mitt huvud. Du vet det här när du ser en kraft finns det av under och dinosaurier som tänker äta dig och sånt liksom. Så jag har sett den filmen. Så det är så jag tänker processera det här. Ja, de försöker bättra på sin image, men de kommer till slut att äta upp oss alla och så kommer vi fly. Nyheten i fråga, det handlar om att EA Games nu bestämt sig för att helt enkelt ta bort sina online passes som de tidigare har haft. Yeah. För er som inte vet, så online passes innebär i princip att att du får en kod till varje spel och du måste skriva in den här koden, och om du inte gör det så kan du inte spela spelet online. Och du kan inte ta, ja, och det gör ju att om du köper ett begagnat spel så måste lägga ut 100 spänn extra på, ja, eller något sånt för den här tönt som haft innan kanske bara slängt koden eller vad fan som helst. Ja. Eller har han använt den själv, det är ju väl mer logiskt. Och du kan inte ta med spelet till en kompis och spela. Nej, inte, det går inte alls. Så du måste konka med på ditt PlayStation eller Xbox eller vad det nu väljer att spela. Ja, men det är jättebra tycker jag att de har valt att ta bort det här. Jag tror det har väldigt mycket att göra med att de har bytt CV eller på så här, CEO. Jag vet inte vad det står för. VD, blir det på svenska? Ja, han är VD. Heter inte typ Vice Director på engelska? Nej, CEO. Jag kommer inte ihåg, jag lärde mig vad det. För det är ett sånt uttryck du hör hela tiden, CEO. Men du vet vad det är ungefär, men du vet inte vad det står för. Ja, typ som ombudsman. Ja. Vad är det liksom? Ja, engelsmännen vet vad det är i alla fall. Om det är ombudsman. Ja. Hur som helst, jag tycker det är jättebra. Jag tror de har mycket att göra med nu när de bytt VD, säger vi bara på svenska då. Det är väl förmodligen han som har drivit igenom det här, för han har väl själv kanske tänkt att det här funkar inte. Så som de nu har sagt att vi har märkt att det inte funkar, men det måste de ju märkt för länge sedan. Ja, men de har alltså nu har de vunnit den väldigt fina awarden, priset i USA som USAs värsta företag 2 år i rad, och jag tror väl det bidrog väl till, och plus de här finansiella förlusterna som de rapporterade den senaste kvartalet. Så att John Riccitiello, han gick av, och sen så nu är de helt enkelt, de är tvungna att förändra någonting. De har börjat gå back och spel har börjat gå dåligt, och de inser kanske att det, fast jag tror också det är lite sorgligt när det krävs att det ska gå dåligt för dem för att de faktiskt ska vilja bli bra. Och detta är trots allt bra affärsmän, vi vet ingenting om affärsvärlden egentligen. Nej, vi är helt värdelösa, och ändå kan vi säga att det här är det bästa resultatet liksom. Men det måste ju också de ha insett, att det här är bättre, men vi vill inte göra så här. Vi tänker hålla i det här tills det verkligen inte går längre. Och det är ju, jag menar, visst, nu man kan se det som att nu är de schyssta och bra, men egentligen så är det nog inte egentligen. Nej, jag vill inte se det som att de är schyssta. Ja, det är en bra grej, det är det. Det är väldigt bra, men de gör det inte för att vara schyssta mot sina konsumenter. De gör det för att de är tvingade nu. De måste få tillbaka konsumenterna. Och det är det som är så jävla tråkigt med så här stora företag. Så fort det är någonting sånt så försöker jag se på det positivt. Det blir alltid så att jag vet att de bryr sig inte ett skit om mig. De gör det här för att de måste, ja, som nu, de måste ändra på sig. De måste bevisa att de kommer inte att försvinna, de kommer inte att gå under, för det är ju på så de är på väg, de har bakat neråt och neråt och neråt liksom. Och, det är en jävla röra tycker jag. Ja, men samtidigt vill man ju tycka att det är ljus framtid. Ja, men alltså det är ju, även om det har lite, vad ska man säga, tragisk bakgrund till det, att det egentligen inte är så de som vill vara snälla, så är det en bra sak för oss, för konsumenterna. För oss, de stackars små slitande proletärerna som bara vill spela våra stackars små tv-spel. Ja, du vet, det är bra.
Mm. Det är liksom, det är ju självklart inte bäst, för det kan alltid bli bättre. Mm. Men det är ju ett första steg på denna långa väg. I rätt riktning är det. Mot rättvisa. Ja, och det, jag tycker det är bara bra. Jag vill inte, för det finns vissa som är väldigt på att för att det ska kunna bli bättre så måste det bli någon form av krasch. Liknande kraschen i 83. Ja, och, att det verkligen ska gå åt helvete så de... Men jag menar, och nu det här är väl lite så att de är tvungna att ändra det för att rädda sig. Mm. Men det är, jag tror inte det behövs något så hemskt. Nej, jag hoppas inte det, för det är trots allt så att... För jag är en sån snuskig, fruktansvärd gamer som tycker om AAA-spel. Jag tycker de är... mina favoritspel finns inom det här. De är fantastiska. Och jag har spelat indiespel och jag uppskattar indiespel. Jag uppskattar vad indiespel gör. De är fantastiska. Men mina favoritspel finns inte där. Så det känner man sig lite smutsig så att... Ja, men de är fantastiska. Mm. Verkligen enastående. Jag älskar indiespel. Mm. Men jag älskar också... AAA-spel, de allra största upplåsta. Man pratar inte så mycket om det som är emellan där, eller nej, så budgettitlar och sånt. Nej. Men skitsamma. Jag älskar AAA-spel, AAA-gaming. Mina absolut favoritspel är de här upplåsta, enorma upplevelserna som du kanske får lägga en 500-600 för, men som ändå är skitgrymma, coola upplevelser. Titta på Mass Effect-serien och The Witcher 2 som kom ut nu. Och de gick upp själva. De gjorde någonting. Ja, det var ju imponerande. Men det är ju också tyvärr så att det är inte realistiskt att alla kan göra så. Nej, det är klart. Och de var ju undantaget som kanske bekräftar regeln. Ja, där, liksom. Man kan se det så. Man kan väldigt mycket se det så. Jag har inget mer att lägga till där. Nej, men så... är det just nu tyvärr, och det har sett distort ut länge nu, i all synnerhet de senaste 2-3 åren, eftersom jag har egentligen också, även här nu sitter jag och försöker prata om spel som att jag förstår dem, men grejen är att jag har inte involverat mig i själva industrin och vad som händer förrän 2-3 år kanske har jag varit insatt på riktigt. Ja, nej, men samma här. Ja, men man märker att det blir bara fler kontroverser hela tiden, och er i synnerhet. Det här är mycket, vad heter det? Jag är väldigt intresserad av att höra vad folk kommer ha att säga om det här nu. Mm. vad hela reaktionen kommer bli. Och om det nu faktiskt kommer bli så bra. Mm. Alltså jag menar, om det nu faktiskt kommer bli att de inte gör något annat jävligt nu, utan att de faktiskt bara gör det bättre. Mm. Är det så bra? Vågar man hoppas? Jag tror faktiskt det. Det är det jag också för dem. Jag vill ju inte sätta mitt liv på att de inte kommer göra något annat värdelöst. Men jag bara menar... Fortfarande. Det ser lovande ut. Ja. Det lät väldigt positivt i min mening. Ja, och det är väldigt många, som inte kommer se på det här positivt överhuvudtaget. Utan de kommer helt enkelt bara se det som att... de måste ändra på sig. Därför gör de det. Och jag tänker vara sur ändå. Jag vet precis vad du menar. Men det är, jag tycker vi ska vara glada för det här. Jag tycker inte vi ska tacka EA, och jag tycker inte vi ska liksom, ni är så vänliga mot oss. Nej. Den attityden, det här är ju egentligen bara basic, vad som borde varit från början. Så det ska verkligen inte tackas och sätta sig på knä. Tack snälla för att vi får spela nu utan era krav. Liksom. Ja. Tack för att du inte behandlar mig som en tjuv längre. Vi betalar dem, så vi ska ha krav på dem. Mm. Det är väldigt positivt, men vi ska inte heller bli blinda och tänka att nej, men nu måste vi vara tacksamma att de ställer upp för oss. Ja, precis. För det är inte det handlar om. De korrigerar bara sina egna massiva misstag. Och då hade det gått bra för dem, så hade de inte brytt sig. Hade det bara gått jättebra för dem, då hade de inte lagt ett skit med energi på liksom... Nej. Ja, på att göra det bättre för konsumenterna. Det är nu att de känner sig nog lite, som sagt, tvingade. Mm. Nu vill jag heller inte gå ut och påstå att varenda jävel som jobbar på EA är vidrig och värdelös, men jag tror nog att de som i slutändan tar de här stora besluten, jag tror att det är de som har mer det här felaktiga synen att vi måste kontrollera konsumenterna, de måste bevisa sig för oss. Mm.
Och det verkar med den nya CEO:n vill jag säga, med VD:n. med den nya snubben så är det ju absolut lovande. Mm. Det är... Ja, och jag fick en annan bild på en intervju jag läste om vad heter han? En av grundarna av Bioware som heter Greg Surger, något sånt här. Jag känner igen det namnet. Han och Ray Musica, de slutade på Bioware förra året samtidigt. Och han har... Vilka efternamn? Jobbigt är det. Greg, han har ju av någon anledning bestämt sig för att nu ska han åka runt världen och skriva om öl, så det är det han håller på med nu. Yes. Han gav en intervju om EA och i synnerhet om John Riccitiello. Mm-hmm. Och det var rätt så intressant, för där beskrev han som, för de är väldigt bra vänner med Riccitiello, de kände honom innan han blev VD på EA, och han hjälpte dem komma in i industrin och hjälpte dem utveckla sig så här. Och han hade många positiva saker att säga om EA, att de ger dig tillräckligt mycket rep för att du ska kunna hänga dig själv. Jag tror många vill få fram den här grejen att de styr spelen i sin business corporate väg liksom, och det gör de säkert i vissa fall, men de har ju tydligen gett de här killarna tillräckligt mycket frihet för att kunna schabbla upp det själva liksom, så här. Så det är intressant att se olika perspektiv på dem, för... Ja, jo, det är klart. Vår bild är ju inte helt osann bara för att Greg säger att han är en bra kille liksom. Nej. Men för han har ju gjort jag tror dock han var en bättre snubbe när han precis började som VD, John Riccitiello. Alltså, du menar inte att han blivit en dålig människa nu, jag bara menar att då tror jag nu att han hade mer vision, att det här måste vi förändra, och det här har jag tänkt många ska bli bättre. Honom när han börjar. Ja, men sen när det liksom, sen när allt kommer omkring, han bara, shit, vi kan inte förändra det här, och det blir så mycket jobb med det, och då måste vi ändra på det här, och då blir det nog lätt att man bara, men jag skiter i det. Mm. Ja. Alltså, att det blir lite så. Och jag tycker det är synd. Mm. Jag försöker verkligen inte säga nu att jag hade gjort rätt beslut liksom. Jag försöker inte sätta mig i en sån position att jag kan allt om det där. Mm. Jag bara för intresse skulle vilja ändå ta upp det, att det är nog lite det är nog lite så det hänger ihop. Mm. Och det är nog det som gjort också att han gick från att vara liksom visionär som nu ska vi ändra, nu spel är för dyra och så vidare. Han sa ju för väldigt länge sedan att eller han sa det ganska nyss att a couple of years ago the game you bought was the game you got, som att det var en dålig grej liksom, att det du köpte det fick du, det var innan DLC blev och alltså så här stort. Jag tror de här företagen har, i och med att alla de här grejerna som blivit kontroversa nu, det är relativt nya saker i alla fall på konsolmarknaden, har de har pressat sig själva och kollat hur långt de kan gå innan vi till slut säger nej, inte mer. Ja, innan vi sparkar till. Precis, innan vi gör revolt. Och, innan vi klappar hängpungen som viftar framför oss. Ja. Det låter så dramatiskt att säga, gör revolt. Vad ska vi göra? Ska vi storma deras högkvarter och hänga deras huvuden på pika? Liksom? Det är inte det handlar om. Men plånboken kan man göra revolt. Ja, jo, men det bara låter så dramatiskt. Revolt, revolution, högafflar och facklor och så in. Franska revolutionen, vi är Bastillen och barrikerar in på EA och Activision och Ubisoft och bränner alla byggnader. Liksom det. Bobby Kotick grillar som en gris och var lägereld. Jag vet inte, det hade man nog hellre bara skjutit. det är i alla fall något jag kan säga. John Riccitiello, jag kan inte säga att jag har några starka känslor. Fy skäms John Riccitiello. För den snubben, men han är i alla fall inte Bobby Kotick. Nej. Jag tycker inte om Bobby Kotick. jag gör inte det. Han kan vara en jättebra affärsman, men jag tycker han verkar vara vidrig mot sina konsumenter. Ja, men han har ju inte skilt med att han är en vidrig människa. Det har jag i alla fall respekt för. Det har jag väldigt mycket respekt för, att han bara, nej, jag bryr mig inte. Liksom det, nej, det the more power to him liksom. Men jag bara, nej, jag gillar inte, och det är lite kul hur nu när vi diskuterar EA väldigt mycket, man ignorerar alltid Activision då lite. Det har blivit så i och med att EA har växt de har verkligen liksom överskuggat. För nu får ingen bry sig om att Activision gör sviniga saker.
Har folk bara accepterat det nu att nej, men de är värdelösa. Nu går vi. Det kanske är det att folk ser det som att det finns hopp för EA. Och Activision är liksom den här ruttna svarta kolklumpen som ligger död i botten av lådan. Men jag märkte inte någon sån jättestor kontrovers nu när Activision gick ut och sa att det kommer bli mikrotransaktioner i nästa Call of Duty. Ja, det sa de. Det har jag fan glömt. Man, och sen så glömde alla det av någon anledning. Men det är nog främst för att när det gäller spel som Dead Space 3, mikrotransaktioner, nej, det vill vi inte ha, för hardcore gamers vill spela det här, det är coolt liksom. Kommer ett nytt Call of Duty, jag bryr mig inte. Nej. Liksom mikrotransaktioner, liksom, påverkar inte mig där. Jag tror det är, nu är det klart många hardcore gamers som spelar Call of Duty-spelen, men jag bara menar, det blir inte den typen av riktigt. Både det och jag tror, som jag sa tidigare, att folk har väl kanske lite gett upp det. Nej, men det är nu lite så, speciellt i Call of Duty-serien. För det är en sån serie som både, ska man säga, initierade gamerspelare och sådana som bara spelar Call of Duty och spelar sitt sportspel. Liksom. Där är inte de bryr sig inte om industrin, utan de kan gå med på det liksom. Att det är verkligen så. Och också Call of Duty, jag menar, de flesta gamers skulle väl säga att Call of Duty är värdelöst. Jag tycker inte det är värdelöst, men jag tycker det är jävligt tråkiga spel. I min mening, det är liksom, det är inget att bry sig om riktigt. Och då, om du hör om mikrotransaktioner, då tycker liksom, fan, låt någon jävla 12-åring spränga sin pappas plånbok på det där. Jag bryr mig inte riktigt. Det är inget som sänker mina spel, de spel som jag bryr mig om. Och så är det nog. Och det, jag tror också att Activision är mycket mer begränsade. Jag menar, vad publisher de? EA har hur många som helst. Vad har Activision? De har Blizzard. Fast de har inte Blizzard. De heter Activision Blizzard. Jo, men de har inte Blizzard. Blizzard är ju ändå liksom väldigt. Jag tror inte Activision har så mycket att säga att det här ska ni göra i nästa WoW-expansion. Nej, men jag såg en intervju med Bobby, vår stora Bobby, här om dagen, att där han diskuterade planerna för World of Warcraft. Och han var rätt så realistisk av vad jag kommer ihåg, att vi tappar spelare, men det är fortfarande extremt många spelare kvar liksom, och vi tänker och där sa han väl i lite fina ord, men han tänker trycka skiten över World of Warcraft tills det bara är en spelare kvar, sen stänger han ner servrarna liksom. Jag tror de stängs långt innan en spelare. Men hade Bobby Kotick fått sin vilja igenom så. Jag tror dock WoW är sånt spel som aldrig kommer sluta spelas. Är det realistiskt? Nej, alltså, förstås att det om 1000 år så lär det ju inte vara så många som spelar det som det är nu kanske, men nej. Det kommer alltid sitta någon jävla liten chappe där. Ja. Sen så kommer ju, när det väl stängs ner, så kommer det vara folk som fortfarande spelar på såna här gratisserver. Ja, men precis, egna grejer och sånt. Alltså det, World of Warcraft är så stort så det kan inte försvinna nu. Nej. De liksom stänger de ner Age of Conan, fast en del skulle gnälla om några år, då är det borta liksom. Titta på Star Wars Galaxies, eller vad det heter. Heter det inte så? Det är MMO:et som kom för länge sedan. Det var ett Star Wars-spel och du kunde spela och du kunde bli en Jedi och du kunde spela som vanlig handlare och köra runt och. Det var Galaxies, var det? Ja. Det stängdes ner förra året, tror jag det var, rent av. Och jag menar, man hör ju inte ett skit om det nu. Nej. Det hör man ju verkligen. Det enda man fick höra var att nu stänger det ner. Och såklart det finns en del som kanske sitter på en privatserver 20 pers liksom, men alltså, du förstår, det är inte det är inte World of Warcraft. Vi har kommit över till en helt annan diskussion förresten. Ja, men det får man beundra om man ska avsluta World of Warcraft-diskussionen, är att det har kommit upp många bra spel genom åren som har försökt men de har fallit inom 2 år oftast, och World of Warcraft har hållit sig runt 10 miljoner subscribers. Jag beundrar det väldigt mycket. Det gör jag verkligen. Det är ofattbart egentligen. Alltså. Vad tänkte jag gå över på? Jo, tillbaka till Activision. Det är att de har ju online-pass och sånt. Hur tror du Activision, Ubisoft, Capcom, vilka fan det nu finns mer, hur tror du de, Square Enix, hur tror du de reagerar? Alltså, tror du de kommer möta det här med något liknande? Eller tror du de bara kommer tänka, här, vilka suckers, nu kör vi på hårt? Inte Activision nödvändigtvis, för jag tror att Call of Duty-publiken är så dedikerad. Ja, de behöver inte bry sig om det. Nej, jag tror verkligen, Activision var ju typ det enda riktigt stora som, nu hörde jag nyligen, de hade någon sån finans, vad kallar man det? Att de redovisar resultat för finansåret. Ja. Och
Och det hade tydligen gått jättebra för Activision. Mm. Och det är väl mycket tack vare Call of Duty. Mm. Call of Duty Black Ops 2. Säljer man 20 miljoner Call of Duty om året. Ja, men precis. Och så de hade redovisat liksom ändå en väldigt stark finansiell framgång. Och det är ändå intressant, för det är i princip ingen annan som har gjort det. Square Enix har gått bak så jättemycket om att slicka sina sår. Men de är speciella. De ja, men och Nintendo har bara sumpat sig. Nu gick det visserligen lite bättre kanske, men det har ändå gått dåligt för dem nu med Wii U och det. Och jag vet att Capcom var väldigt missnöjda med saker nu. Resident Evil 6 hade ju bara sålt 5 miljoner eller vad det var. Mm. Om man ser till kritiken det spelet har fått, jag vet att du gillar det, så ska de vara glada att de har sålt 5 miljoner. Ja, men det är ju helt orealistiska grejer här som vi pratar om. Det tycks vara de japanska som är dumma i huvudet. Square Enix och Capcom, nej men vi säljer 10 miljoner av det här okända spelet. Inte riktigt okänt, men du vet, orealistiskt. Fast EA gjorde ju likadant. Nej men det består 5 miljoner, är realistiskt va? Nej, inte riktigt. Det enda spelet som Square Enix gav ut som gick bättre än vad de trodde, det var Sleeping Dogs, tror jag. Nej. Jag tror det gick inte bra. Jag har hört att 1 miljon. Ja, men det var de inte nöjda med. Var de inte det? Hitman Absolution, Sleeping Dogs, Tomb Raider, Deus Ex Human Revolution. Kanske Deus Ex Human Revolution var lite bättre, men generellt väldigt missnöjda med alla titlar de hade släppt. Mm. De liksom tyckte att det här är inte bra. Ja, det duger inte. Ja, de kanske var det. De räknade fel på nästan 4 miljoner av Tomb Raider. Så, men alla andra har sagt att speciellt i Sleeping Dogs förväntade sig andra människor i industrin inte att det skulle sälja mer än en halv miljon. Kanske. För att det var ändå en ny grej. Eller? Nej, alltså att det var, för folk visste att det var gamla true crime. Och det hette True Crime Hong Kong innan. Just det, jo jag känner jag till förstås. Och att det var helt enkelt inte deras det var, de bara slängde ut det där, lät någon annan, men du kan göra det. Och det blev ett väldigt bra spel och det gick bättre enligt andra människor. Det sålde mer än dubbelt så mycket som det borde ha sålt. Men, och ändå är de missnöjda, det är så konstigt. Ja, men det är väl kanske så här. Gammal jättestor. Men jag kan tänka mig faktiskt att i alla fall någon kommer svara på något liknande här. Mm. Att kanske Square Enix eller sån bestämmer sig för att men nu vi kan följa det här exemplet, för de fick mycket positivt då. Ja, det är precis just det. Och Square Enix sitter i en sån sårbar position med, så de liksom men det här är bra för vårt liksom. Ja, det är där de kan, för i och med att EA, de nu kommer ju EA att få mindre skit mot sig. Och var ska den skiten ta vägen? Det kommer att vändas mot Capcom ännu mer. Det kommer att vändas mot Square Enix ännu mer. Så jag tror de skulle göra det väldigt bra att följa. Jag tror nog dock den som tar smällen direkt efter EA är nog Ubisoft. Jag tror inte att folk är så mycket på Capcom och Square Enix som smällen går på Ubisoft. Ja, de kan nu gömma sig bakom Ubisoft ett tag till. Lite till, ja. Nu med sin Uplay och allt annat. Liksom. Det är verkligen misstag efter misstag. De tar efter varandra, de här stora företagen, på de dåliga grejerna. Så då kan vi väl verkligen hoppas att de kan ta efter varandra nu lite när det faktiskt kommer en bra grej. Ja, absolut. Men vad fasen, jag vet att Jim Sterling själv har sagt att det här är en industri som är känd för att ta bra idéer och göra dem helt värdelösa. Så då kan de nu ta dåliga idéer och göra dem åt helvete. Något sånt, han sa det på engelska, men du vet principen av det. Och det är ju tyvärr sant. Och det är ju därför jag är lite orolig att EA ska ha någonting i bakfickan nu. Att vi tog bort online passes, men nu har vi istället att man måste spela online på alla spel till konsol också typ. Alltså något sånt riktigt riktigt jobbigt. Eller att de implementerar någonting nytt och sen så säger de bara, men vi tog ju bort online pass. Det heter Pass Online. Ja, Pass Online. Det är något helt annat. För vi satte orden och vi ändrade typsnittet. För vem vill du ha från oss? Ja. Nej, men jag tror nog också mycket, det kan ha haft att göra lite med att titta på THQ som dog rätt nyligen. Synd. Det är synd. Väldigt synd tycker jag, för jag gillar mycket av det THQ gjorde. Men jag tror nog också att när man tittar på det så har nu det här skickat en lite så, det har blivit som en liten chock för de här andra stora. Men shit, THQ, de var ju på vår nivå liksom. De var ju stora.
Nu är de borta liksom, vad händer med oss då? Mm, ja, jag tror alla bör känna sig lite så här. Så sitter och titta på de här halvstora. Mm. Titta på Konami som man inte hör så jävla mycket om. Många av dem, särskilt de japanska, som var stora på 80 och in på 90-talet. Ja, Konami och Sega och sådana, Atari. Mm. Det är liksom, de hör man knappt någonting om. Nej. Och de kanske sitter i en lite sån hemsk fara. Som, jag vet inte ens om de har så mycket online-pass och sånt. Jag får anta det. Nej, de har inte. Det är just det jag menar att man hör typ ingenting. Varför, vad gör Atari nu för tiden? Jag vet att de släpper en del spel. Mm. Men vad gör de? De lever på att de var bra en gång i tiden. Ja, men det är lite det tänket. Och det är märkligt. Det är märkligt. Man blir ledsen av allt det här. Men det, som, alltså, det finns också så här som har lite kommit upp så här nu. Deep Silver. Inte jag har talat om dem. Känner du inte till dem? Nej. Det är de som har, de har släppt bland annat det här Risen och Risen 2. Mm. Och de publisher massa sådana här lite mer budgetspel, vad jag ska kalla det. Alltså lite mer okända studios som är mycket mer sådana här östeuropeiska studior och sånt. Där har de mycket, jag tror de är därifrån hela sådana som inte slår upp så fruktansvärt mycket på marknadsföring och Och det har gått väldigt bra för Deep Silver. Jag vet att jag tror det var de nu som köpte rättigheterna till Darksiders när THQ dog och så. Ja. Och jag tycker genuint väldigt mycket om Deep Silver för det de håller på med just nu, och jag hoppas att de kan växa. Mm. För jag vill väldigt gärna supporta dem. Mm. Jag är inte säker på om de har något att göra med The Witcher och CD Projekt Red. Jag tror inte det. Nej. Jag kan kolla det sen. Mm. Men i alla fall, jag gillar verkligen Deep Silver. Det gör jag. Och jag hoppas nu att de kan komma upp sig mer. Mm. Och att de kan, vad ska man säga, att de kan bli större. Och sen får man väl också tänka att om de blir större så kanske de tar samma väg som EA och Activision. Mm. Det är ju alltid risken, men Jag är mer hoppfull på det. Mm. Jag har inget hopp kvar för Activision, det har jag inte. Men jag har hopp för EA nu. Ja. Och jag vill att Deep Silver ska bli större. Jag tycker inte om Ubisoft. Så jag vet inte vad mer jag kan säga där. Nej. Jag gillar Ubisofts spel ganska mycket. Ja. Jag tycker att deras attityd är väldigt dålig. Mm. Ja, de är ruttna nu. På många sätt. Ja, precis. Men de är ju som de alla andra stora. De har bra spel, men de är... Ja, och det tycker jag det är viktigt att man ska se det också. Även om man ogillar de här. Som vi gör, vi ogillar många av dessa. Mm. Vad de håller på med. Men deras spel är ju generellt ofta väldigt bra. Mm. Även om många spel har fått lida. Deus 3 har fått lida mycket av allt det här och så. Mm. Och som EA bajsade på det. Men det är bra spel. Ja, just det. Och det är där man egentligen borde lägga, inte all fokus, man ska kritisera, man ska klanka ner och se till så att de ändrar på det. Mm. Det är liksom viktigt, men man måste samtidigt också kunna se att det är bra spel som görs. Ja. Och det är därför jag tycker det är viktigt att man ska få lov att gilla AAA-spelen. Du behöver inte gilla industrin, men du kan ju i alla fall tycka om spelen. I vissa kretsar så är det, kan du inte säga att... att du gillar, har favoritserier genom AAA-grejen där. För då är du dum i huvudet, neddummad och en slav till EA eller vad som helst. Och det, särskilt det här med att de spränger mycket pengar på att lägga in för mycket pengar i själva utvecklandet av spelet. Men speciellt lägga in miljontals dollar i marknadsföringen. Alltså internet är ett ställe som alla de här människorna är på. Ja. Där du kan marknadsföra utan att knappt lägga ut några pengar för sådana extravaganta saker som jag vet EA och BioWare gjorde till släppet av Mass Effect 3. Där man skickade upp jag tänkte på det, skicka upp i rymden typ. Och där alla vet vad Mass Effect är. Alla som älskar Mass Effect vet att detta ska komma. Du behöver inte spränga pengar. Ettan och tvåan har sålt jättebra. Trean är... Det är klart ni ska marknadsföra det. Man kan ju inte bara skita i det. Men jag menar... Det är lite mer safe. Mm, precis. Det är såna trick hade varit häftiga om de hade vågat satsa på något nytt IP. Mm. Någon ny grej som inte riktigt är så stor eller känns till. Något de har hopp för, men det något de tror kan bli bra. Början du ska lägga ut pengar på att få det uppmärksamma. Det är inte när du släpper den sista delen i en trilogi liksom. Nej. Men i alla fall, det känns väldigt skönt att Mass Effect 3 sålde jättebra. Att EA blev nöjda med det så att de faktiskt gör mer. För annars hade väl EA bara sagt att det blir inget mer, det dög inte. Ja, de hade ju särskilt efter de två lämnade.
Greg och Ray, då hade de kunnat göra vad de vill med det, för du är inte de som deras kompis har kvar där. Nej, typ. Men jag är väldigt nöjd, och jag gillar verkligen Casey Hudson. Ja, det är jätteskönt att han har stannat kvar där. För jag tror, hade han inte varit kvar där, jag säger inte att det hade blivit dåligt på direkten, men jag bara tror att i alla fall nu den här bökstöka perioden när de är mellan, de är efter Mass Effect liksom, Dragon Age lider mot sitt slut och sen nya grejer liksom, jag tror det behövs verkligen någon stabil där. Ja, det hörde man på den panelen de gjorde också, den här Mass Effect Retrospective panel. Och när man hörde Casey Hudson prata, så man hörde det i rösten på honom, man hör jävla glad han var om att få göra ett nytt IP, nytt Mass Effect, och jag vill göra en Mass Effect film också, för fan vad kul det ska bli liksom. Så det verkar ju som att han brinner för det verkligen. Ja, jag gillar honom. Skarpt gillar jag honom. Och jag är väldigt glad. Många säger att det finns inget hopp, nu har alla de bra lämnat Bioware, men han är ju kvar. Och det är inte så att de som gick var de enda med någon form av talang, för det hade inte blivit några vidare spel om alla de andra 200 anställda eller vad de nu har är helt värdelösa. Är de man ska se efter på Bioware, de som man ska se till inte lämna, det är folk som Patrick Weeks som har skrivit Mordin och Tally och alla de här karaktärerna. Alltså det är de man ska bry sig om. Man ska egentligen inte bry sig jättemycket om att Ray Muzuka och Greg. Det var ju synd. Ja, det är synd, det är men inte... det är trots allt, de har inte den största, utan de har ett företag, och under företaget har de en kille som leder ett projekt. Ja. Och sen har de folk där i. Det är inte topparna man ska bry sig om. Nej, liksom. Det förstår jag väl själv. Inte du med huvudet. Nej, vi får se. Ja, det kanske ska bli dags. Vi kör en kort idag, så vi kanske ska... Ja, jag tänkte... Anton, jag menar att han ska vara med idag också. Men han är på fotbollsträning. Han försöker lida, han försöker bota sin obotliga fetma som han nu lider av. Tyvärr. Stackars jävel. Men det var vår första podcast. Jag tyckte det gick bra. Jag tyckte vi diskuterat... väl anstående saker. Ja, det var relevanta saker. Vi har varit väldigt resonabla. Och till skillnad från många andra på internet. och jag tycker... det här får vi se vad fortsättningen leder oss. Det är din serie, Jonas. Du får ha sista ordet. Ja, sista ordet är mitt. Och nu säger jag tack för att du lyssnade. Och hej då!